Hej och välkomna in till Musikstudion. Jag heter Linus och här kommer vi att lära oss hur vi kan skapa musik med hjälp av en dator. Det här är någonting som ni kan göra precis vart som helst så länge ni har tillgång till en dator. Det spelar ingen roll om ni har en PC eller Mac eller ett speciellt program eller någonting sånt. Det enda som ni behöver göra är att registrera er på soundtrap.com. För det är där som ni hittar programmet som vi kommer att arbeta i. Så det är ett helt gratis konto. Sen kan man, det finns betalversioner av det också. Men den enda skillnaden då är att ni kan ha fler projekt igång och ni får tillgång till mer ljud. Men ni klarar er jättebra på gratisversionen. Jag kommer lägga upp lite olika lektioner med olika teman. Till exempel trummor, spela in sång, att manipulera ljuden på olika sätt. Som till exempel att lägga autotune på röst till exempel. Så varje lektion kommer följa ett specifikt tema. Har ni några önskemål eller några förslag på vad ni skulle vilja att vi går igenom, så skriv en kommentar längst ner nedanför den här videon. Så får vi se. Lycka till!